Rikspolischefen Anders Thornberg är i blåsväder. Nu ska polisen granska sitt arbete under korankravallerna för att ta reda på om myndigheten har hanterat kravallerna på ett korrekt sätt. Och vem väljer rikspolischefen att tillsätta som oberoende utredare? Jo, hans kompis såklart. Titta på detta inslag från TV4 där de intervjuar Anders Thornberg. Tycker du att han är lämplig som utredare om du har jobbat så nära honom under så många år? Han ska ju vara oberoende som du säger. Ja, jag har gjort den bedömningen att han är det. Varför då? Vi har gjort en sammantagen bedömning och tittat på vad det fanns för lämpliga individer som kunde göra den här utredningen. Och det är det beslutet som vi har kommit fram till och jag har fattat det beslutet. Skarp kritik riktas nu mot rikspolischefen från olika håll. Stefan Holgersson som är polis, författare och professor i polisvetenskap som vi även har intervjuat här på Riks tidigare menar att det är svårt för den här utredaren att vara opartisk. Stefan Holgersson är professor i polisvetenskap. Han är kritisk till om Gunnar Karlsson verkligen kan anses vara oberoende. Så att man handplockar någon man har haft en nära relation med. Man betalar dens lön, man gör uppdraget, eller definierar uppdraget. De här variablerna gör ju att det finns en uppenbar risk att uppdraget inte blir så opartiskt som man vill att den ska bli. Då. Rikspolischefen utser Gunnar Karlsson som nu har fått den här utredartjänsten inom polisen med en lön på hela 100 000 kronor i månaden. Problemet är att Karlsson och Thornberg ska ha känt varandra i 10 år. Och gjort många offentliga framträdanden tillsammans. Till exempel har de framträtt gemensamt vid Almedalsveckan under flera år. Men detta är inte ens första gången vi ser exempel på sånt här inom polismyndigheten. När Anders Thornberg lämnade Säkerhetspolisen för att bli rikspolischef 2018 gav han sina gamla kollegor toppjobb trots att de saknade relevant erfarenhet. Detta berättade Stefan Holgersson för oss när vi intervjuade honom här på Riks. Hör här. Att människor rekryteras beroende på vänner med chefer. Det är ju rikspolischefen ett tydligt exempel på det. Flera upp hos honom som han har tidigare jobbat med som har fått centrala positioner. Bland annat den som har ansvarat för rekrytering av personal till nya polismyndigheten. Han kommer från Säpo och har ingen som helst poliserfarenhet. Men ändå yttrar för massan polisen. Det är klart inte det är en gynnsam för en organisation. Det är ett exempel. Liksom. Det uppfattas som korrumperat. Att det inte är så att det är pengar som ges utan att det är vänskapsrelationer som premieras. Detta är alltså ett genomgående problem inom polismyndigheten. Socialdemokraterna tillsätter rikspolischefen och självklart kommer det vara någon som har rätt åsikter och sympatier. Och därifrån rullar det vidare där den sossevänliga rikspolischefen anställer sina sossevänliga vänner och så vidare och så vidare. Därför har vi många vänstervridna polischefer som gör ett undermåligt polisarbete. Många har bristande erfarenhet och är bara där för att de känner eller är släkt med rätt person. Sen spelar det såklart ingen roll om de inte har rätt meriter eller om de ens uppnår resultat. För ingen hålls ansvarig för de dåliga resultaten. Polischeferna sitter kvar år efter år. Bara för att de känner rätt personer. Vi behöver ett regeringsskifte i detta land där vi sparkar alla inkompetenta polischefer och tillsätter människor med rätt kompetens. Vi behöver skapa nya incitamentstrukturer inom polismyndigheten så polischeferna får stå till svars för att de inte fått ner brottssiffrorna. Men det handlar såklart inte bara om polismyndigheten. Om polisen inte har en lagstiftning som stöttar dem i sitt arbete så finns det bara så mycket polisen kan göra. Till exempel, om polisen inte får installera övervakningskameror på allmänna platser i vissa områden för att få till en bättre övervakning, ja, men då blir det såklart svårare för polisen att utreda olika fall. Men det finns ofta en hel del motstånd mot sådana här typer av förändringar i Sverige. Vi har sett det flera gånger. SVT menar till exempel att övervakningskameror kan vara kränkande mot minoriteter. SVT intervjuade en sociolog år 2020 om vilka effekter kameraövervakning kan få. De skrev detta.
Christel Backman ser en risk i att kameror sätts upp i särskilt utsatta områden. Hon hänvisar till internationella studier som visat att ökad övervakning i låginkomstområden lett till en negativ inverkan på människors förtroende för myndigheter. Ja, just det. Kameraövervakning är så kränkande. Men det finns fler exempel där lagstiftning kan hjälpa till i polisens arbete. Det är en del som har uppmärksammat att det är svårt för polisen och till exempel socialtjänsten att samarbeta på grund av sekretesslagstiftning som gör det svårt att dela information mellan de olika myndigheterna. Och de här exemplen, det är alla förändringar som måste ske på politisk nivå. Men det blir tyvärr ett problem när olika instanser motarbetar de här typerna av förändringar som krävs för att komma åt brottsligheten på riktigt. Men vad kan vi göra nu då? Jo, framför allt är det en bra början för att komma åt brottsligheten i Sverige att fixa de strukturella problem som finns inom polismyndigheten. Bort med nepotismen och in med meritokrati. Sparka de inkompetenta polischeferna och tillsätt kunniga polischefer. Skapa strukturer inom polisen som belönar bra polisarbete och tvärtom för dåligt polisarbete. Och framför allt, polischeferna måste hållas ansvariga för sina resultat.